Om vi tar den breda bilden, så är det ju en tillväxt globalt som förväntas bli långsammare än normalt. Och det är den värld som våra företag i första hand säljer. Man säljer mycket på Europa. Där tror vi det går åt rätt håll, men inte särskilt mycket. I den här miljön så måste vi räkna med att det blir en dämpad tillväxt också framöver 2015 och kanske också 2016.